Ja, alltså jag spelar ju då Tove som är lilla syster. Hon är väl inte en så ansvarstagande person. Tycker du jag verkar psykiskt instabil? Lite. Ja, Malin då som är stora syra, hon är väl den totala motsatsen jämfört med Tove. Hon lever i en kärnfamilj med en man och två barn. När det plötsligt går upp för Malin att hon inte, alltså att hennes mamma inte behöver henne på samma sätt under den här resan, då går ju hon igenom en total kris. Jo, för det är jag som får ta hand om hela skiten 24/7. Det är en film som handlar om de här syrrorna och den här mamman och deras relationer. Det finns jättemycket humor i det, men det finns också en svärta i det som jag hoppas att vi får fram. Liksom. Ibland kan det vara svårt med dig, Malin.